Hey guys, how are you guys doing today? Welcome back to Come On Reaction for another reaction video with me today. Hi! So I'm back again to do the reaction to episode 3 to the hit series on Netflix called The Young Friends. As you guys can see, my episode 1 and 2 reaction. Episode 1, we get to meet the characters, we get to meet Prince, and we get to meet Simon, his love interest, other characters, cousins, brothers, family. In episode 2, we get to see the tension between them, their final kiss, and them hanging out, touching hands in the moonlight sunset while driving on the bikes and holding on the back of the first thing, riding the bikes. So romantic. So episode 3, I'm curious to see what episode 3 is going to be about, because I see relationship about to form, I see friendship about to form, I see drama coming, I see backstabbing coming. Love it. I wonder how he's gonna act after that kiss. Because I'm assuming this is the next day or the next following school day. Because yes, this would be considered the Monday. Because the kiss happened on Friday, because she had the movie night theater at her house on Friday. So this would be the Monday. Okay. Oh, he still remember about that. Oh, he still remember. Okay. Which means he was probably staying home thinking about it. Hej. Spelar du? Hilly-sången. Which means in this situation, I'm just making a suggestion here. So in this situation, so Simon is very happy. He's very happy. He's very excited. He's finally feeling comfortable and feeling accepted in this school where he didn't feel included. Now a prince, someone of higher status, you know, kissed him, see him as who he is. Makes him really happy now that we see him playing the piano. Because episode 1 and 2, I never see him playing the instrument. Or did I miss him? I thought he was just a nerd. You know what? He does sing. Never mind. Men nu spelar du Sopranplan. Du ska köra melodistaven. Du är tenor. Ja. Simon, kan du inte läsa noter? Nej, jag håller på att lära mig. Oh, he's learning. Okay, got it. Jag spelar bara på gehör. Men visa mig då. Spela. They're spending so much time together. So when the prince finally comes out as being as being a gay man, I hope no one's surprised, because I'm not even surprised by any of this. Remember when I used to take piano's lessons? Oh. So sweet. Så, visa mig nu när du kan. Ja. Young love. Nej. Kolla, börja med de här. De 3. Ja! Snyggt! Det där som hände i fredags. I love how straightforward Simon is. I love this character, how straightforward he is. Jag ville bara säga att jag tänker att vi kanske ska glömma det. Not forget about it. För att jag sa ju ändå att jag liksom... No, that happy, airy feeling of music stopped after he said that. Förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår. Säkert. Oj. Okej. Hej, jag måste gå. Jag vill fortfarande vara kompisar liksom. Ja. Scene was beautiful. Like I said before, I don't know anything about this stuff.
even though I went to school for it. But I'm just saying, I love how TV shows and movies and series goes. It's like he was really happy, the music playing, everything cherry, everything nice and pleasant. I love how straightforward his character is. That's why I love his character so much. And then when the prince say that just forget about it, the whole mood changed. Like how that's why I love editing so much. The sound bites, the sound bits, the overlay sounds that they use in the background. And then while the whole thing stops, I believe this is the sisters coming because, she be popping up everywhere and he be popping up everywhere she is. So I'm pretty sure this is a sister. Jag börjar snart så jag Poor Simon. måste gå. Oh, he wanted a prince stick so bad. Oh, he wanted it so bad. I don't blame you. Tell y'all need to listen to that soundtrack. I listened to that soundtrack. You need to listen to that season 1 soundtrack. That beat is off the chain. Listen to the playlist. I listen to shit on Spotify. I love the soundtrack. Okej, vi stannar där. Varför lyssnar han inte? Jag förstår att du blir frustrerad. Damn, all this money this girl has, she needs to learn how to ride a horse. Så fortsätter vi nästa vecka, okej? She really do need to learn to ride a horse. She's spending so much time on social media trying to get acceptance from people. Kommer dina föräldrar på föräldradagen? Min mamma gör det. Inte min pappa. Varför inte? Not her dad. You know what would have been nice if he showed up? Oh, I want to see how that's gonna act because I think the mom and her is mad at dad or upset with. I want him to show up. För att jag inte har någon kontakt med honom. Oj, inte Simon heller. Snyggt! Nej. Oh, she doesn't know. Varför då? Bra! Och lite mer eftergift i språnget. För att han är en dålig människa. Inte lika. Oh. Snyggt! Inte kan ta hand om sig själv och det går ut över alla. Bra där! Lite mer eftergift i språnget. Om jag får be. These two is gonna become friends. Bra betyg. These two gonna get friends. Håller du honom? They're bonding right now over basically their relationship with their dads. Those two gonna become friends. Mamma tror att jag kan hoppa 1,20. Men det kan du inte. Nej. Bra! Kom igen nu grabbar! Oh, imagine the calories being burnt. De är bra form i år. Ja, fan, vi är bättre. He does look good though. Alex does look good. Träffa drottningen igen. Bra ett tag sedan. De kommer inte. Va? Det är ju föräldradag ju. Ja, men de ska på en representationsresa. Ja, fan. Ja, du får hälsa honom i alla fall. Vänner. I thought somebody was mourning for a minute. Bra jobbat idag. Bra jobbat. Tack. Half naked. Sucks being a prince. Somebody's horny. Ooh. The prince is.
about to say, I forgot that there's girls at the school. Oh, the prince. Poor. I can't. Prince want that ass, Simon. I'm out of breath just watching. His parents is not coming, so which means it's gonna be free. Är det okej? Mm? Det är ju hemresehelg nu. Alltså, för att efter lunchen imorgon så stannar ju föräldrarna ett tag och sen på fredagen så hämtar de sina barn och åker hem. Is he inviting him over? Tack för att du förklarar schemat. Jag menar att det kommer typ vara helt tomt här. Och But wouldn't Alex be there? om jag skulle stanna, Oh. skulle du kunna göra mig sällskap? Oh, they're gonna have sex. Bara du och jag. Vad hände med att vi skulle glömma allt? Jag tar tillbaka det. Okej. Simon is such a romantic. Oh, you stupid person. He's such a romantic. Ses här nu. Oh. He's a romantic. Damn, he trying to rush to that Prince Peen. Okay, Miss Prissy at the table. Sätt in efter dig. Sara, nu. Yo, mira, si quieres yo te ayudo. Te ayudo, te lo echas así para atrás, pues, completamente así. Nej, jag vill Así puedes enseñar la cara. Nej, jag vill inte ha så. Ooh. Kan ni göra något efter skolan? Is that teacher's tuition bill for tutor? Is that tutor Jag tror bill? jag ska till stallet efter skolan. Ooh, that tutoring bill. Middag och det är klart på kaotet, okej? Oh, he really need his money now from Alex. And Alex don't got it. He don't have it. He don't have it, Simon. He don't have it. Bra. I think Simon's father died. I mean, not Simon. Alex's father died. And I think he dedicated his whole role in school and the captain of the rowing team so seriously. That's what kept him together and taking popping those ADHD pills. If he didn't have this, I think he would have went on a spiral. Oh, he gonna do something. Oh, he gonna do something. He's gonna do something. Jag har 1000 saker att gå igenom idag, så att jag har inte tid att prata med dig. Var de ett bord där ute? Ja. He wants his money. Like, give the dude back his money. Ja. När får jag mina pengar? När?
Tips bara. He wants it now. Gör inte av med pengar som du inte har. Okej? Du ska betala tillbaka till mig, annars... Vad ska du göra? Tänker att du ska gå till rektorn kanske. Skvallra det. Nej. Sa inte du? Oh, so he don't want to pay his money. He tell him to go to the mistress. Tell him to go to the head mistress to write him out. I have a feeling that something's going to happen, and they might throw Simon under the bus. Alex is a dirty dog. Love it. Inga hinder är för svåra. Flyger över alla, jag är lätt som en fjäder. Strike like a pro, BDS som lad. Good boys gone bad. Alla ser rött, King Kong gone mad. One, two steps så att borden går sönder. Räkna ner, du kan ta mina händer. Har det bara rattas mot anfalla. Äter upp det som ett barn äter fralla. Släpper sen boka five av iskalla. I know the Prince family couldn't attend, but why didn't her brother at least show up? Men här kan du inte parkera. Ställ bilen på bilparkeringen. Det är inte han som gick i konken. Jo, men han är säkert trevlig. He's so... They said, wasn't that the guy who went back? Förlåt att vi sena körde lite fel. Nej, det var helt och hållet mitt fel. Oh, they're so nasty. These rich people are so nasty. Ska vi gå in, mamma? Why do I keep calling him Alex when his name is August? August. All right. I told you. He's happy. Oh God, this is taking me so much back. The private school when I was in private school, first and third grade, full receipts before I came to America. Oh my God, the memories. So religious. I was always the one reading scriptures from the Bible. Louise? Hej! Länge sedan. Ja, verkligen. Vad roligt att se dig. Ja, detsamma. Och vad fint. Eller hur? Har du tid att prata 5 minuter? Ja. Vi kan gå här bara. Det är precis som under min tid. Oh, her family has money. Du, det That är has. lite för stor för mig tyvärr. Her family Jag tror att det går have jättefint. money. Gud vad fin. Tack. Nu vill jag höra allt. Nej men allt är bra. Ja, Jättebra. bra. Ja. Och jag trivs verkligen. Ja. Trivs Wilhelm då? Jo, men det tror jag. Tror. Vadå? Nej, nu får du berätta. Liksom, bra vibes bara. Bra vibes från honom. Men hur då? Jo men, du vet, blickar och sånt. Ja, jo, jag vet. Jag vet verkligen. Och jag ser ju att han likar ju allt som du postar. Ja. Det är spännande. Jättespännande. Du får hålla mig uppdaterad. Lovar verkligen. Lovar. Ja. Lilla gumman. I wonder something traumatic's gonna happen at this dinner. Simon's sister might do something dramatic. I hope the father shows up. He show up. Need some drama. And then the uniform and the school brooch. This is bringing back so much memories. I'm having nightmares tonight. I mean, private schools are very good. You should go. Tja. Det blir ingen gemensam lunch idag på grund av föräldradagen. Va? Det är därför vi är här.
föräldralunchen är inte för extern. Utan för de som bor här. Men vår mamma är här. Jag förstår. Det måste vara stort för henne. Vet du vad? Jag ordnar det. Oh, they don't stay. Återkommer. They don't stay. Som att jag säger någonting. Okej, så tack. Bra, jag ska bara ringa ett samtal. Men vadå? Du kan ju inte bara sitta inne på ditt rum. Ut till de andra. Nej, men jag pallar inte gå och hälsa på alla heller. Kom igen, så jobbigt är det inte. Det kommer se skitkonstigt ut om du inte sticker upp. Brother. För mig känns det konstigt att dyka upp, Erik. Du är en sån tönt. Det är inte så now I want something in the ice cream. Lite händer. Låtsas att det är någon annan. Vadå, vi ses ju i helgen. Jag tänkte att vi snacka lite om det. För att jag hade nog tänkt stanna här. I helgen. Varför det? För att plugga. Jag ligger efter, så jag skulle behöva jobba i kapp lite grann. Vad? Ska du, Wilhelm, min lillebror, stanna i skolan? Ja, vad är ditt problem? Ja. Du har träffat någon. Oh, she did. I'm a snatch, she did. Hallå? Ja, okej, men jag... Erik, det är inte som att jag tror att vi är ihop eller något sådär. Jag vet inte riktigt vad det är. Kan vi bara... Jag fattar. Du behöver inte berätta några detaljer. Jag vill inte höra några detaljer, men... Njut av det där. Sen kommer folk att börja tycka en massa saker. Det är för att du är kronprins som har massa åsikter. Exactly. Du sitter inne på ditt rum och trycker när du har ett ragg och hänger med. Gå ut och häng med. Fuck you, det är inget ragg. Vad kallar du det för? Hej då, Erik. Hej då. Det är jobbigt. Hej då. Should I go get your friend? Jag pallar inte gå in där. Vi är inte ens bjudna. Fuck this. Nej, men det är bra. Det blir förstånd. Sammanhang. Så, då var allting klart. Välkomna. Okej. Tack så mycket. Well, I had to clap to the mom and them too for working with public tuition, public assistance as well. But even though they don't live on campus, they're doing a really good job to pay the admissions instead of residency. So I'm a clap. Ja, alltså det var min mormor och min mamma och jag. Så Felicia är faktiskt den fjärde generationen som går på Hillerska. Ja, det är sant. Och så är hon den fjärde Hillerska tjejen som river alltså. När jag gick här, då bodde jag ju i stallet. Jag var där hela tiden, jag kunde inte låta bli. Det är så fantastiskt utvecklande. Jaha, vad ska du göra i framtiden då? Jag siktar på Alnarp om ett år. Där ska jag studera Agricultural Economics Management. Jag kan väl fortsätta med att utveckla och modernisera Ånäs. Såklart det är familjens andra. Ursäkta för kvällsfilmen. Du måste vara en väldigt stolt pappa. Det är inte min far. Ja, det är väldigt inspirerande. Min far var Carl Johan Holm av Ånäs. Ånäs har förvaltats på hans sida sedan 1768. Det tänkte jag fortsätta med. Ja. August. Jag behöver prata med dig. Ja, jag tar det sen. They had no money. But he's not going to sit with them. He's going to sit with the other family. Is he? Is he? Inte alls, det blir det.
Hej förresten. Är det ledigt? Ja. Hej Smithson. Pappa. Mamma, Ettis Wilhelm mamma. Linda. Linda, okej. Linda. Är det samma? Jag verkar vara den enda som inte känner alla. Det gör det. Man blir lite som en familj här. Verkligen. Rider du fortfarande, Wilhelm? Då och då. Jag är med i rubblaget nu. Ja, det är klart det. Precis som Erik var. Sara rider. Ja, gör du? Så trevligt. Vilken slags häst har du? Jag har ingen egen häst. Jag rider också. Jaha, så du rider för Lis häst? Jag rider också. Jag rider också alltid på morgonen, nästan alltid på kvällen. Jag mockar, jag fodrar. Jag rider honom. Men varför rider du så? För att Felice inte vill. Felice? Ursäkta mig. Ursäkta. Då kan vi sitta och... Är det okej? Oj, Felice, I love you, Felice. Hur jag än gör så blir det bara fel. Det blir det inte. Alla tycker att du är perfekt. No, I think you're smart, girl. You just need to stop. I don't want people to tell you to do what you want to do. Tycker du det? Please don't tell him she's gonna kiss him. Girl, it ain't gonna work. Jag menade inte så. Jag menade bara... Sorry, sweetheart, he don't do fish and he do buns. No pun intended. De var träliga. 2 terminer i måste du kunna betala av. Jag tror du kunde lösa det här. Jag har inte de resurserna. Du får slanta av. Det finns saker på ordna som är mark, konst. Du kan betala din terminsavgift 3 gånger om. Dör han nu? Inte ens Karl Johan överlevde med sitt efternamn i slutändan. Du är ju för fan inte hans livlöster i alla fall. Oh! Okej. August, that is not nice. Okej då. That is not nice, August. Men bra, då vet jag vad jag har det. Skitbra. Jag behöver inte. Jag behöver inte. Nej, jag har aldrig behövt det. Jag klarar mig själv. Du kan åka hem nu. Jag stannar här över helgen. Oh my god, he's staying. So if the prince is the one to do anything, he will be there to see it. The drama is about to start. So between end of this episode, on 4 and 5, drama is going to start. Stanna, jag pratar med dig. Du skyllde mig. Du är fan skyldig mig, jag fixar allt för idag. Why is always deflecting situations when it involves him? Clearly do with his money. Du är fan galen.
Nu är jag skyldig både pappa och skolan för att han inte vill betala tillbaka. Men alltså, du sa ju att du inte skulle träffa mycket. Du vet ju att det bara... Oh my god, he called his friend. He has no money, Simon. He don't want to liquidate none of his assets. He has no money. Hej, varför jävlas? Okej, men vad gör vi då? Oh my god, and Prince gonna see him as being a bully and might tell him not to go. Jag fattar att jag menar allvar. You were so close. Snacka med honom. We were so close to always getting there to the French team. Han håller på att rabbla på liksom. Du ska lära sig flika in någonting som han verkar ha glömt, typ en liten detalj eller så. Liksom för hans skull. Ja. Fan, jag du. August. Du ska föra över pengarna nu. Jag kör med youngsters också. Ja. Det blir ett hot där. Emil nu. Du ska föra över nu. Ta han. Jävla fucking blir. Vad fan gör du? Släpp mig! Jag kan inte fucka sådana som mig! Skjut i huvudet! Jävla trött på dig! Sluta Simon! Jag har över mina pengar! He needs his money. But Simon, he doesn't have it. He doesn't have it. Vad håller du på med? I wonder if he told the prince will take care of it. Jag vill ha mina pengar! Fattar inte du det? Om jag hade haft det så hade jag gett det till dig! Jag har inga pengar! Min familj är pank, jag har inget kvar! Okej? Coming to realization moment at his brow. Jag skiter i. Ska betala mig. Oh. He doesn't care. Oh, so the prince didn't see. Okay, so we're gonna do it right now. But what if August is gonna tell him in the future? Not how he's gonna pay for the roommate or his school and the tutor now because he owed him money. Because he refused to liquefy one of his assets. Or please. So that damn painting. Jag vet inte vad de gör mig på den här skolan, Simon. Men du är fan inte bättre än han. That I don't want to hear that, bitch. I want to hear that. You know better than it. No, bitch. I don't want to hear that. It's coming to realization, be the better person. I don't want to hear that. He wants his money. He should get his money. I don't want to hear that. I'm pretty sure y'all can't tell y'all I'm landlord and your FPNL talking about I'm gonna be the big attack. They need their money. If they don't get their money, what do? Cut your lights off. You out? Evict you? Hola. Yeah, I wanna hear that. Please. ¿Todo bien? Sí. Vart har du varit? Shit, vad du skräms. På skolan. Har du varit med Wilhelm? Jag har ju sett hur ni tittar på varandra. Oh. This conversation I need to see. Varför håller du på att smyga runt för? Det är för hans skull. Det är jättekomplicerat. Simon, vi har lovat varandra inga hemligheter. Jag vet. Jag hade tänkt berätta, men bättre att hålla tyst om min fråga. Förstår du? Mm. Säg inte till någon. Jag lovar. Gillar du honom eller? Yes, he wants a Prince Bean. Yes. Ja,
Det är klart du gör. Nej, jag... Släpp av! Jag vill veta allt! Nej. Har ni gjort något än? Men lägg av, Sara. Har du pussat? Lägg av! Sluta vara jobbig! Du ska berätta. Oh, I love the sibling love. Jag ska berätta. Imorgon. Men va? God, imagine being the janitor to clean all that up. Oh my God, but imagine the money being paid. But I couldn't do it. At least he closed his door. Hej. Oh, please don't tell me that she gonna do the self-pity side. Får jag komma in? Va? No, she know August want that punani. Is this a pity sack? Cause she feel bad about herself. Feel bad about what happened earlier. Don't want to ride a horse. Is this what's about to happen? Här är jag. He looked like he got a nice one too. Very thick too. These newer people, these skinny boys be like thick. There's a Coke can. Oh, this sex is gonna be amazing. This is too much for y'all eyes. Too much for y'all eyes. Que tengas un buen día. Du también, mamma. Gracias. Just det, jag ska... Vi sover hos Ibe ikväll. Ah, okej. So very trusting. Ja, men grejen är så. Vi kan inte vara någon annan. Alltså, som var ihop typ ett år. Jo, men det är ingen annan som He's gonna find out that August is gonna be there. Does that mean that the prince is gonna go to his... I'm so confused with this episode. Hey, can we talk? Hej. Hej. August kommer att stanna här över helgen. Jag hörde honom prata om det och han kommer att vara på mig. Så tänker du? Att jag inte kan stanna? Så här. Tror du att det kanske skulle funka om jag åkte till Bjärsta istället? Hem till mig? Interesting. Jag vill ju liksom hänga med dig ändå. Med mig och mamma eller? Exakt. Hon var ju asskön. Interesting. Okay. Where did he leave his bag? At his friend's house that he's supposed to be staying at? Wilhelm!
Wilhelm, tror du att du kan komma med mig? One of his relatives died. Kan du inte följa med mig, är du snäll? Please don't be his brother, cause he needs that. Oh, he needs that. Without his brother, he wouldn't even ask to go to Simon's house. Bitch, my heart is racing. Oh my god, my heart is racing. Hej. Vad är det som hänt? Varsågod och sitt, Wilhelm. Har jag gjort något eller vad är det som har... Ja, han är här. Ja, det är Wilhelm. Wilhelm, det är mamma. Hej. His brother. Vad är det som hänt? Oh, his brother died. Damn car. Car accident. Det är Erik. Han körde för snabbt och tappade kontrollen. Han har varit inblandad i en bilolycka. Men Wilhelm. Erik är död. Oh my god. Oh my god, I remember I said in episode 1, I said, well, he better breathe that. A car accident is going to happen. And it's on the 6th episode. The closer we get to something that was about to have sex. And then this shit happened. Which means in episode 4 or 5, they're going to have sex. Somebody's going to catch them. I wonder who it's going to be. But damn, Eric though. Oh my god, one of the one person he needs as a confidant who gave him that confidence. Because without his brother Eric, he would never have been bold to even suggest to go hang out back with Simon. Because that brother did to help him process his feelings, was his confidant. And now he's dead. So season 1 we get to meet the prince and his love interest, and season 2 we get to see the kid. Then season 3 we're about to have sex, and then my brother died while the prince. I got 3 more episodes. Which means episode 2 is going to be all about him being depressed and the one he's like. And then I hope Simon tried to be there for his baby, for his boo. Oh, this was so sad, guys. Oh, that was so sad. I really do love this series. I can't wait to go to episode 4. I really do like this. Swedish, yeah. Netflix can continue to collect their coins. I really do like this. So I don't know what should I call this episode? I'm gonna call this episode "We Almost There," not. That's what I'm gonna call it. We Almost There, not. And this was really good. Really good. We can see relationship flourishing, friendship about to start, backstabbing coming, brokenness coming, the lying coming, having sex out of pity or self-doubt. I'm here for this series. So thanks you guys for coming back to watching episode 3 with me. Thank you guys so much. So that was Young Royal. So I will get ready to do episode 4 soon. I just want to say whatever you guys want me to react to, feel free to leave a link below or a suggestion. And I will get to it as soon as possible. As always, who can do you? Never forget, there's a prince for everyone. Bye.